Vill ni höra? Vi har spelat i Melodifestivalen, men det här blir första gången i Finland och första gången någonstans utanför Melodifestivalen, så jätteroligt att era här på Heimsoporna. Tusen tack ska ni ha, hörni. Ska vi köra? Ja, jag tycker det. Jajamän. Jag kommer an, bara det bastu. Dags, all bekymmer försvinner strax. Bästa båltid för kropp och själ, 4 väggar i träpanel. För din bålvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, häng inte på så, säg din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu. Tack Vero, tack Sverige, tack Finland! Tusen tack för allt stöd. Nu Tack tar ska vi ni ha. bastun till Basel. Kiitos kaikille. Viedään saunan Baseliin. Thank you very much. Tack ska ni ha, hej då.